om jag ska berätta stegen från, alltså det finns ju, det är ju väldigt många i en utvecklingsprocess, det är väldigt många steg från en idé. För en idé är ju inte, alltså, jag tror det är ett amerikanskt ordspråk eller talesätt, ideas are worth a penny each. Och det är kanske lite hårt att säga, men vad man menar, och det ligger någonting i det, att från en idé, det vill säga det här ska handla om en kvinna som en morgon vaknar och är man. Det är en idé. Från det till faktiskt ett färdigt manus är ju rätt långt. Om man då ska dela upp det i lite olika steg så kan man väl säga att det börjar som en idé, såklart. Och sen är väl steget därefter är väl egentligen att skriva ner idén i lite längre form. Kanske en A4-sida. Så att man bara har koll på liksom, ja, det är, handlar om en kvinna som vaknar en morgon och inser att hon är man. Det är ju kanske inte ska ligga i början på den A4-sidan, utan kanske ska vara något annat. Berättelsen börjar med någonting och sen berättar man lite så här, och plötsligt kanske andra stycket skriver man, och en morgon vaknar hon en man, och sen fortsätter man i tredje stycke och vad som händer därefter. Så det skulle väl vara steg två då, för att säga, och kalla det, jag kan ju sitta här och säga vad olika saker heter, men faktum är att det är faktiskt, det finns till och med väldigt, det skiljer åt mellan olika företag. Till och med en sånt organiserat filmindustriland som USA kan till och med skilja mellan vad man kallar olika saker. Men låt oss kalla det här en ensidare, det jag sa nu. Eller i Sverige, ja, ett kort synopsis tror jag till och med man kallar det här. Och då kan vi se vad det är för berättelse. Steget därefter, det skulle i så fall vara att berätta vad som ska hända. Alltså de stora vändpunkterna, alltså skriva ner plotten, det stora steg, de lite större stegen, vändpunkterna. Och för att göra det räcker, ja, 3-4 sidor, och det skulle jag väl kalla ett treatment, skulle jag kalla det. Och då skriver man helt enkelt, ja, det börjar med någon som är så här, och sen plötsligt händer det här, och det resulterar i det här. Och sen händer det här. Och så får man göra det ända till slutet. Och steget därefter. Ibland hoppar man över det steget. Men ofta är det faktiskt bättre att göra det. Både för sin egen skull som författare. Och även för vår skull som på ett produktionsbolag. Och det är att man skriver ner en ingående outline, kanske vi ska säga, eller ett ingående beat sheet, kan vi kalla det också, det där, vad det kallas varierar, vad ett beat sheet är och vad en outline är och så vidare. Men i princip, om vi säger att treatmentet är vad som ska hända, så kan vi säga att det här är hur det ska hända. Alltså från, om ett litet stycke i treatment, i de här fyra, på de här fyra sidorna i treatment, om det står där att ja, och sen en morgon så inser hon att hon faktiskt måste hitta den magiska amuletten för att återigen bli kvinna. Om du pratar på den här låtsasfilmen nu, som vi tar som exempel. Då får man väl säga att outlinen då är hur det här händer. Hur inser hon det? Ja, då får man väl skriva att hon kommer hem, hon hittar en lapp på bordet. Där står telefonen hon aldrig sett innan, hon ringer telefonnumret, där på andra sidan svarar Guds röst. Ja, hur man nu, det här är riktigt dålig berättelse nu, men i alla fall, skriv inte denna. Men ja, då får man se liksom hur det händer, varje steg för vad som ska hända. Ingen dialog, man bara skriver vad som ska hända. Eller hur det ska hända, men det är inte vad som ska hända. Och då är man, och steget efter det, ja, då är man ju inne på ett manus. Då skriver man, då berättar man helt enkelt den här filmen. Man skriver helt enkelt den här filmen på 90 sidor. Och då är det ju dialog och scenanvisning och allt det här. Så att de stegen skulle jag väl säga. Men faktum är att, okej, okay, just i det stadiet, jag har faktiskt varit med på SF att vi har gått in i att processen har satt igång. Utifrån att en regissör har kommit med en idé.
Alltså bara det här, jag skulle göra en film om det här väldigt, liksom, väldigt brett. Och att, liksom, gått igång. Bara, ja, men det är en bra idé. Vi försöker ta fram en synopsis och sen treatment på detta och så vidare. Det har hänt. Men i regel tycker väl jag att förutom i undantagsfall så ska man väl i alla fall komma fram till den här ensidan jag pratar om. Det här kortsynopsis. Så det ska man i alla fall tycker jag skriva. Och kan man skriva ner treatment innan man kommer, då är det ju ännu bättre. För att då är vi intresserade av det här ensidan, då kan man lika gärna visa upp ett treatment. Och då kanske man får en manusbeställning om man har tur. Eller om man tycker det är bra. Så det tycker jag. Jag tycker man ska lära sig berätta sin historia i treatment-form. Och inte liksom anstränga sig så mycket för att skriva långt manus. För att då kanske man kan komma med massor fler, många fler historier. Och så kanske vi nappar på en av dem. Alltså att skriva ett treatment på 20 sidor, vilket många gör. Har jag varit med om, det är väldigt, väldigt onödigt. Och faktum är att det är sällan 20 sidor historia, 20 sidor plott på de här treatments som man får. Det är inte det. Det är lätt att tänka sig, ja, men det får inte plats på 3-4 sidor. Jo, det gör oftast det faktiskt. För att det mesta av de här 20 sidors treatments brukar i själva verket vara backstory och inre tankar och förklaringar och annat. Som egentligen inte ska man liksom koka ner det till att faktiskt berätta vad filmen handlar om. Så liksom stora chock av text som egentligen inte är någonting, som inte är en del av berättelsen. Det kan vara en text i stil med han går längs vägen och funderar på sin döde mor som nyligen gick bort. Vad han nu måste göra är att och så vidare. I själva verket är det bara en man som går omkring på en väg, och det i sig är inte ens en plot point, den ska inte ens finnas med i ett treatment. Så att ja, jag tycker att det är onödigt att skriva treatments på 20 sidor. Det är bättre att skriva treatment på 3-4 sidor, och sen möjligtvis om man då vill ha den här liksom ingående outlinen, så kan man väl skriva det då, men då skriver man vad som händer och inte vad folk tänker och tycker och så vidare. Eller så kan man direkt att skriva ett manus efter treatments.